Ja, men tjena. God morgon, god morgon på er. TV Tim Sweden här i bingen. Onsdag morgon. Precis kollat på Christers eh, Dagens vansinne. Han har så sköna kommentarer Som man vet inte. Ja, det är härligt. Skönt att vakna med dig Christer höll jag på att säga. Ja, det är roligt alltså. Din ironi är helt jävla lysande. Jag kallar dem för Haggan och Drygeman och Dumberg. Vad är det för några de jävla idioter? Men här ska ni få höra något roligt innan jag tänder lampan. <laughs> Då, det här är inte ens fake. Det är Dagens Sanning. ABC News citerar jag här. Dr. Sunil Dan. Två flodhästar, hippos alltså, på ett zoo i Belgien har fått C-19. De är nu satta i karantän. Den ena är 14 år gammal och den andra är 41 år gammal. De brukar ha blöta, rinniga näsor. Men, men nu har de extra rinniga näsor för de har corona. Fattar ni? Corona. Och då tänker man så här. I, igår hörde jag att man ska tvångsvaxa och bara köra spolarväska rätt i armen på eh, urinvårdarna i Oslend. Ja, det är jävligt vidrigt alltså. Hela grejen. Så det kan jag inte skratta åt egentligen. Men nu börjar de prata om så här. Vilka forskare är beredda att gå ut i skogarna nu och testa Corona på sköldpaddor, giraffer och krokodiler. Och vem fan ska våga sätta mask på dem och karantäna dem i skogen? Alltså ni fattar själv. Det ABC News på riktigt. Världen dummar ihop som Dumberg och man och magar, alltså och Nassen där. Alltså, kan det vara så här vansinnigt? Det här är ju värre än dagens vansinne. Det är så jävla jättedrygt så att jag fan får spelet. Alltså ska jag ska köpa två papegojor, en katt och en hund och så ska jag maska dem och trycka dem. Spola väskan direkt från min gamla mörker. Alltså, jag menar min Beamer, jag har jag sålt. Alltså fattar ni? Det här är helt jävla overkligt. Två hippos. Flodhästar har corona och ska garanteras 1441 och jävla år På med masken på flodhästarna. God morgon, god morgon. Vi ses sen gärna. Jag, jag orkar inte längre. <laughs>